Kalle Pedal, vem fan kan heta Kalle Pedal? Men Kalle P vet alla vem det är. Så jag menar då Karl P Dahl, va? Det blir Karl Pedal. Det är ju rock'n'roll på skånska och med så jävla mycket känsla. Det är någonting som exploderar i en tid när man inte riktigt är beredd på det. Sveriges i särklass galnaste skåning, Karl P. Dahl och hans orkester. Han hittar ju de där sexuella symbolerna på svenska och på skånska. Han hittar ju orden för det. I sin totala minimalism så rockar det. Kalles grej, man bara gör någonting. Man bara bestämmer sig, så gör man det så finns det liksom inga hinder. Hallå, Musan. Oh, nej, jag tror jag missar. Hallå. Alltså Karl Pedals leende, det kunde smälta vax, kommer jag ihåg, som jag minns honom från den tiden när det begav sig. Välkomna upp här, Stefan Källstigen och Dag Ösgård. Roligt att ha er här. Och som sagt, prata nära micken och stå inte för långt bak. Och ni kan komma närmare, de har tydligen justerat lite det här med rundgången här, toppen. Ja, hur föddes den här idén? Vem vill börja av er? Jag och Stefan är intresserad av musik och gillar båda Karl P. Dahl. Alltså, han är en väldigt speciell artist i ett på många sätt grått 70-tal. Så vi ville göra en film, eller vi skulle göra något lite kortare. Men sen bara tyckte vi att det fanns en jättespännande historia att berätta. Så det växte. Ja, och folk är det så fint att många öppnar upp sig också, speciellt hans fru eller flickvän väldigt mycket också, så man får ju en helt... Det var ju så otroligt tragiskt att han dog så ung, men, och jag kommer inte riktigt ihåg vad som hände, men det får man ju reda på genom filmen då. Men ni är två stockholmare, hur vågar ni ge på en Skåne-profil? Men som sagt, vi tänkte göra en jättekort sak. Bara åka ner till Skåne och göra någonting, kanske 5-10 minuter. Men så bara fastnar vi i den här historien. Alltså det är en hel mytologi, det är människor, det är historier. Och de var väldigt generösa och släppte in oss och de sa att vi måste göra en film på det här. Och vi bara kände, okej, då kör vi. Och sen har vi bara kört på. Och vi är lite förvånade, han är ju liksom en gud mer eller mindre i Skåne. Men bortglömd på många sätt i resten av Sverige. Så vi tycker Karl P. Dahl behöver få den uppmärksamhet han förtjänar. Yes. Ja, och så var det lite roligt, vi på Filminstitutet, som ju många vet, så restaurerar ju vi filmarvet digitalt. Och jag kommer ihåg när vi hade en visning då för Barnförbjudet, Marie-Louise Ekmans film från 1979, så är det ju en fantastisk scen med Karl P. Dahl som man ser lite av i er film också. Så att han var ju verkligen, man märkte också att han ville vidga vyerna också. Men du tänkte, det här materialet som ni har hittat, alltså mycket är ju stekt hos SVT eller liksom, ja, slängt och överkopierat och så. Ja, vi har ju letat lite efter det som fanns, så att säga. Så vi letade SVTs arkiv. Men sen så hittade vi faktiskt på Roy Anderssons vind rester från en annan film. Så du var där, Dag. Visst var det så? Du var där och rotade. Ja, de var väldigt generösa, så vi fick gå upp till deras arkivlager, så var det massa klipprester vi fick klistra ihop liksom och köra igenom. Så Roy Andersson hade alltså Karl P. Dahl material då på mig? Ja, för han producerade en film som heter Johnny Rova. Ja, det kommer jag ihåg. Där Karl P. Dahl spelar live i en folkpark. Så jättefint material är det. Ja, jättekul. Och så superrotta material och har det sånt. Så då får ni ju, Roy bor ju nere i Skåne, så då får vi ju när han var hedersgäst på premiären som är ganska snart. 23 februari. Yes, vi är i Göteborg då nu med helgen. Det blir liksom första premiären. Och sen så är den stora även 23 februari då. Ja. Och sen galapremiär här på Rigoletto 12 februari. Så. Ja. Så ryck gärna någon av mig och Stefan om ni vill komma. Ja. Så kommer Rigoletto att koka. Så kommer Absolut. Rigoletto att koka. Vad bra att ni har övat på scenen här nu. Tack för den här filmen och tack Karl P. Dahl.